God morgon allesammans och välkomna till en ny vlogg. Jag har gått upp för en liten stund sedan. Okej, det är faktiskt en ganska bra stund sedan, för att jag har varit ute med lille Vovicen. Det är sol ut idag som ni ser här borta. Och nu har jag bara gjort en kaffe. Jag ska göra lite, jag vet inte ens om man kan kalla det frukost när klockan är så här mycket, men okej, jag gjorde en latte med karamellsirap. Gott. Väldigt varm fortfarande dock. Och nu, som alltid i mitt liv, jag ska bara jobba lite. Gud vad trötta ni måste vara på att höra det. Och gud vad trötta mina vänner är på att höra det. Och gud vad trötta Fredrik är på att höra det. Men jag ska bara jobba lite. Idag så händer det så mycket. För er som inte vet det, lång historia kort, jag och Fredrik har köpt vårt absoluta drömhus. Och ni kommer givetvis att få följa med på hela den här resan. Men idag, 2 dagar innan inflytt, alltså 2 dagar. My goodness. 2 dagar innan inflytt så ska vi bara åka och skriva på våra huslånspapper på Häradssparbanken i Mönsterås, som är våran bank. Och we are very excited. Fredrik är hemma såklart, och ni kommer få se honom, men just nu så sitter han i ett, alltså det är typ ett heldagsmöte. Han kan inte vara med hela dagen givetvis eftersom vi ska åka och till banken. Men han kommer hålla på med det större delen av dagen, så ni kommer nog mest se honom ikväll då, när vi åker till banken. Men nu ska jag bara, jag har massor av viktiga mejl bara att bränna av innan jag gör någonting annat. Och sen ska jag dricka upp min kaffe i lugn och ro. Sedan efter det, sedan, då ska vi dra igång den här dagen på riktigt. Gud, jag har lite, lite ångestmage. Alltså vi har redan varit och fått våra huslån, alltså allt är klart. Det ska bara skrivas på idag. Något kanske ändrats lite, men i det stora hela så är det klart. Så det finns ingenting att vara orolig över. Och ändå så är man orolig. Apropå ingenting så kanske ni vet, och obviously så kommer ju lilla Nats att veta, för att hon redigerar ju den här. Men jag har ju tagit hjälp av min vän Nats för att klippa en hel del till min YouTube-kanal. Och för er som kanske har hängt med lite längre, en del utav er kommer säga, men gud vad lat du är som inte gör det själv. Men för er som har varit här med här lite längre, så vet ni att jag har jobbat, jag vet inte, mellan 10 och 18 timmar om dygnet i typ 5 år. Och det går liksom inte längre, jag orkar inte mer. Och då har jag valt att göra den, vad ska man säga, utvecklingen och prioriteringen för mig själv och ta in Nats. Och det är jag så glad över, jag är så tacksam och så glad. Och det var precis henne jag satt nu och pratade med. För att hon har redigerat den videon som ska upp på min YouTube-kanal idag. Så jag satt och pillade lite med den. Nu ska jag gå och tvätta ansiktet och fixa håret lite och så. Så jag känner mig lite fräsch, känner jag. Okej, dagen drog iväg lite grann. Sorry about that. Nu ska jag fokusera mer på min vlogg. Jag behövde bara fixa lite. Nu håller jag på att ta på mig vanliga kläder. Här kommer, oj vilken bra fokus det är. Goals. Jag håller på att ta på mig vanliga kläder. Min hund kom och så gick han igen. Hej igen. Kom. Jag kom. Nej men. Harley gillar inte kameror. Det är inte hans grej. Så är det med det. Nu ska vi börja göra så. Alltså jag glömde bort att äta frukost. Geni eller? Innan vi ska åka. Åh, just det, jag håller på att titta på en ny vloggkamera. För att jag har pratat om det tidigare, att den här vloggkameran som jag vloggar på just nu, hehehe, den har snart gett upp. Vilken minut som helst nu så kommer den att ramla ihop. Den har varit med i typ 4 år. Den har varit med till Thailand. Den har varit med till Zanzibar. Den har legat i sanden. Den har blivit blöt. Den glappar. Fokusen, som ni vet, är inte den allra bästa. Arvet. It's been through it, alltså. Jag har dock inte beställt en kamera, ska jag säga. Jag känner typ att jag egentligen inte riktigt har råd med det. Som sagt, det var ju hela grejen med att vi idag skuldsätter oss för livet ut, liksom. Goals. Och stackars oss, tänkte jag säga. Det är väl inte ett dugg synd om oss. Men jag är inte så duktig på förändring av det här slaget, I must say. Och mår kanske inte dunderbra av det.
Jag har något smuts under nageln som jag inte får bort. Jag behöver någonting att peta med. Alltså jag har skrubbade händerna nyss under... Nyss, under vatten och det hjälpte inte. Jag ska nog ta på mig min absoluta favoritparfym idag. Känner att jag behöver... och det är för övrigt Juliette Tessagan Vanilla Vibes. Jag känner att jag behöver Vanilla Vibes idag. Sen behöver jag lite deodorant. För att jag inte ska svettas ihjäl inne på banken. Åh gud. Oh, gud vad jobbigt det är att vara vuxen hörni. Ja, är det what it is. It is what it is. Det kommer bli så jävla bra. Längta tills ni får se huset alltså. Här står jag. Där inne är Fredrik. Han har mörklagt och... Så, de är nog klara. Eller Fredrik ska, de kommer fortsätta möta hela dagen på jobbet. Men nu ska vi åka till Master Rose. Vad säger du Harley? Ska du följa med? Han ska följa med. Hon sitter lite i bilen. Jag ska ringa mamma på vägen och kolla om hon är hemma. I sådana fall så åker jag lämna honom hos mormor en timme. Hon bor precis vid, alltså min mamma bor ju i Master Rose. Det är där jag är uppvuxen. För er som bor här i krokarna och vet var det ligger. Och min mamma bor ju då i Master Rose. Och då brukar hunden kunna springa in där och få lite extra kärlek när vi är borta. Nu ska jag i alla fall ta på mig för att kolla på Disconnecta. Sen ska vi åka. Nu sitter vi i bilen. Är du redo Fredrik? Jajamän. Fredrik, jag sa till Fredrik, åh nu ska vi åka skuldsätta oss for life. Då sa han, nej då, det betalar vi av på 20 år. Det är också väldigt så här 20 år. Jag vet inte vad som är rimligt, jag vet inte hur länge folk har folk. Inte sina huslån hela livet. Jo. Det är ingen som betalar av dem helt. Kan du betala av dem så är det väl folk som gör det, det är klart. Han kommer inte vi ha råd med, vi har pool. Ja. Har ju kört. Så är det med det. Nu åker vi till Master Rose. Raka vägen. Eller lite snirklig är faktiskt vägen. Ja, vi måste tanka först. Ja, ja, det har jag inga pengar till. De som banken får. Nu är vi framme vid banken. Jag ska inte filma så mycket här inne. Men vi är framme på banken i alla fall. Sitter och väntar på att få komma in på mötet. Ja, är du taggad? Jag är taggad. Nu är det färdigt. Nu är vi officiellt skuldsatta for life. Eller 20 år, beroende på vilket som. Är det målbilden alltså, 20 år? Älskling. Nej, det ska vara betalt innan det. Är det sant? Ja. Ja, då får du jobba lite hårdare, bubbis. Ja, jag får göra det. Jag kan inte jobba hårdare, jag har inga fler timmar kvar att ge dig. Nej. Åh, det känns så bra. Nu åker vi på Mönsterås Köping från banken. Och I am very excited about it. Nu är vi alltså färdiga. Jag har också mitt företags... konto hos den här banken och jag gjorde lite underskrifter för det när jag ändå var på plats. Men det känns så jävla sjukt. Nu jävlar, nu är vi typ så officiellt mycket husägare man kan vara. Ja. Utan att faktiskt utan att ha nyckeln i handen. Ja. Ja, nu är det 2 dagar och vet du vad vi ska hem och göra nu Fredrik? Nej. Nu ska vi hem och packa. Nu ska vi hem och packa smink. Är du redo? Har vi några flyttkartonger hemma ens? Ja, oh, vilken tur. Jag glömde filma. Hon går där, tanten. Borta på vägen, jag vet inte om ni ser ens. Men min mamma var med en millisekund bara. Hon ville bara säga grattis. Nu ska vi gå in här på Circle K och köpa oss en korv. Då går vi in i... Gud, vad det luktar rök här inne. Eller är det trapphuset som luktar? Alltså vi har en granne som... Jag är lite osäker på om hen röker inomhus eller om den bara... Ah, jo, det måste vara inomhus. Skitsamma. Men det luktade så jävla mycket. Jag blev så jävla distraherad nu. Det luktade så mycket just av när jag gick in i... Jag ska sätta det här medan jag klarar av mig. När jag gick in i lägenheten. Jag bara, shit. Är det något som brinner? Men det luktade verkligen cigarettrök liksom. Så ja. Nu ska jag ta av mig här. Vi är hemma igen. My goodness. We are. Och vi köpte varsin kebab i pita på vägen hem. Här kom min hund. Hallå? Hej! Nu sprang han iväg igen. Han är glad nu. Lillen var ju med oss då, men... Ja, ah, nej men vi bestämde oss det för det istället i alla fall då. Att Fredrik köpte en super liten korv, för han var ju svinhungrig då. Och sen, här kommer han. Hur går det, Halli? Vad glad du är när det är mörklagt här och ett täcke här inne, Halli. Mm. Jag ska inte störa huset, jag måste börja jobba igen. Så är det med det, nu ska vi i alla fall sätta oss och äta en kebab i pita var.
Jag gör väl det, gissar jag, samtidigt som jag i brist på bättre jobbar lite grann. Ska du också äta nu, helgen? Ska du också äta nu? Nu sitter jag här, jag har min vattenflaska. Det här är en hydroflask som jag fick av L'Oreal när vi var i Köpenhamn. Och jag har min lilla kebabpipa här. Jag fick ett paket när jag är borta, det är från... Ja, det var... Gud, det var Fredrik. Det är från Ferd... Oj, nu såg ni min adress. Det spelar ingen roll, jag har flyttat härifrån. Ferd Cosmetics. Jag ska ha en liten grej bara, vänta. Så, I'm back, bitches. Oj, vad mycket grejer. Det här är från ett svenskt företag. Och, oh, jävlar. De har läppprodukter. Det heter som sagt så här. Gud, det går bra nu. Ferd Cosmetics. Jag är lite osäker på om ni ser. Och det verkar vara... Vad brukar det vara då? Det här var... Oj, oj, oj. Lipgloss. Läpppennor. Mer flytande matt läppstift. Ja, det verkar vara det. Läpppennor, flytande. Alltså så. Och läppglans. Gud vad roligt. Ska jag definitivt testa de här sen. Så koj. Nu ska jag äta min kebab i pita. Och sen ska jag svara på lite mail i brist på annat. Och sen så ska jag fortsätta lyssna på min bok. Just nu så lyssnar jag på Det slutar med oss av Colleen Hoover. Och jag började typ i går. Och jag är besatt. Alltså, jag har aldrig lyssnat på någonting typ från Colleen Hoover. Jo, det har jag visst förresten någonting. Men det är ju verkligen så här heart-wrenching agony liksom. I love that for us. Skitsamma. Den sitter jag och lyssnar på i alla fall. Jag lyssnar på den svenska varianten. Jag gillade inte uppläsaren på den engelska varianten. Och den svenska är riktigt bra. Så like that. Jag ska lyssna på den. Äta på den här. Let's go. Okej, så våran plan. Jag har för övrigt ätit upp nu och jag är mätt. Och jag har ställt undan. Jag ska ta en slurk vatten för jag är torr i halsen. Okej, så. Planen för den här veckan är, idag är det tisdag, jag ska sätta er här medan jag pratar. Idag är det tisdag, imorgon är det onsdag och på torsdag efter lunch så får vi nycklarna till vårt nya hus. Så sjukt. Och på torsdag morgon vid klockan 08:00 tror jag. Så kommer flyttfirma hit. Och vi har anställt flyttfirma faktiskt för att plocka ner hela vår lägenhet. Därför så ser ni inte mig packa något överdrivet just nu. Och jag har inte heller tjatat om det på Instagram och sånt. För det ska vi inte göra. Utan de packar ner hela vårt hem. Inklusive, du vet, montera ner möbler, ta ner dem från väggarna. Ni fattar. Rubb och stubb. Och på fredag morgon så... går flyttlasset härifrån. Vi har ju inte alls flyttat långt, en kilometer eller två typ. Och de bär in sakerna. Sen så kommer vi att packa upp hela hemmet själva. Om ni förstår. Det är liksom planen. Det enda då. Förutom, det här liksom gäller hela vår lägenhet. Garderober, alla rummen, badrum, you name it. Det här dock. Zup. Det är inte det att jag inte litar på... flyttfirman, det känns jättebra. Men när man har ett aktiebolag så tillhör tekniskt sett sminket och det här inne inte mitt privata bohang eller vad man ska säga, utan mitt aktiebolag. Alla sminkgrejer här liksom, varenda liten sån här låda liksom med smink tillhör liksom mitt aktiebolag och inte mig per se. Och det betyder att det funkar inte riktigt likadant på typ försäkringar och sånt. Jättelång historia, komplicerat, lalala, bla bla bla. Så bestämde vi i alla fall att jag ska plocka ner de här. Och jag vet ju fortfarande inte de här. Alltså jag har ju ett packsystem här inne i sminkrummet som ni kanske vet. Nu är det ju väldigt stökigt för jag har rivit i alla de här. Men de är alltså hela vägen upp till taket. Och hela vägen ner. Och de här stommarna är... för höga för mitt nya sminkrum. Vilket betyder att jag kan inte ta med de här. Vi har också inbyggda garderober. Ni kommer ju snart att få se. Om bara några dagar så hoppas jag att ni kommer få se en liten. En liten. House tour eller så. På vårt nya hus. Men de här är i alla fall för höga. Vilket betyder att.
jag kan inte ta dem med mig. Med det sagt så var de både väldigt väldigt dyra och de är otroligt smidiga. Så jag vill ha inredningen, så kommer vi köpa nya stommar på IKEA. Det ska jag för övrigt beställa precis nu. Så jag kommer beställa exakt de här, men de kommer då att vara ungefär så här höga, eller alltså typ så här höga kanske. Och då kommer de precis att gå in, om jag har räknat rätt. Så, jag ska alltså nu gå och hämta flyttlådor och plocka ner allt lösbröte. Fredrik ska sen få testa om de här lådorna går att bara haka av och vi kan flytta några av de här sakerna, alltså lådorna som de är. Vi bor som sagt, eller vi flyttar ju som sagt inte alls långt, vi flyttar närmare stan här i Kalmar. För nu kan jag ju prata lite mer om det som vi ändå flyttar härifrån. Våra lägenhet är inte såld än i inspelande stund, så att jag kan länka Hemnet Hemnet annonsen om någon, ni kanske känner någon som vill köpa bostad och sånt, för det här är en fantastiskt fin lägenhet. Vi flyttar inte speciellt långt, vi bor i Norrliden idag och nu kommer vi flytta ungefär halvvägs in till stan för er som bor här och vet vad jag pratar om. Nu i alla fall, så ska jag gå och, först ska jag gå och fråga Fredrik om stommarna med grej. Sen ska jag nog beställa fyra nya, eller är det fem? En, två, tre, fyra. Fyra nya och sen så ska jag börja plocka ner här inne. Harley fattar ingenting och sitter där. Husse tittar nog under de här lådorna om de liksom går och haka av. Det är då de här stommarna som vi har idag. Det är Pax då från IKEA. Men som ni ser borta på måtten, det här är alltså 201 cm höga. Och det är vad vi ska ha istället för de här då som är 236 höga. Om du är osäker för dig så kan du testa sen. Jag ville bara veta om jag ska börja plocka ur dem eller inte. Och plocka ur dem och flytta dem som de är. Ja, det är bra. Fredrik fick återkomma om det, men vi fick fram några kartonger i alla fall som Fredrik hade gömt i hörnet där borta. Stackaren får slita. Så nu ska jag då fylla lite till det här, och som sagt det blir fokus på typ sånt, allt sånt här som ligger liksom, oj då, allting som ligger liksom löst. Det är vad jag ska plocka ner nu. Ja, nej, jag tror att jag börjar med att plocka ner mitt lilla parfymhörn. Bara igen, jag hade några såna här kvar. Så att jag kan skydda dem kanske lite mer. Jag har ju några stycken parfymer. Om vi säger så. Men det kommer nog att bli bra, ska ni se. Det här rummet, alltså jag vågar inte ens tänka på värdet av alla grejer i det här rummet alltså. Det är ju inte lite prylar eller så. Ja. Det är svårare. Oh! Snälla, bär fem stycken skitdyra parfymer. Det är en och samma Margareta, gör det bara. Skit i allt bara. Ibland är jag en sån jävla idiot. Plockeliplock, nej. Men jag startar min ljudbok igen då. Och sen återkommer jag. När jag har kommit någonstans. Shit, jag kan inte förstå att vi ska flytta om två dagar. Vad hände? Jag vet inte vad som hände alls faktiskt. Så bra, det är så många som alltid frågar. Nästan all min, vad heter det? Sån här akrylförvaring. Och då pekar jag på de enda som inte är det som jag ska säga nu. Men alla de här typ som jag har. Det här är kryddställ från Klasse. Klasse Olsson alltså. Och alla mina akrylplastlådor. De här är Klasse Olsson. De finns också numera på Rusta tror jag att jag har sett. Det är i alla fall Smart Store heter de liksom. Själva märket heter Smart Store. Svintrevliga. Och just de här, bara för det, just de här är det enda tror jag som jag har numera, är ifrån Muji. Muji. Men ja, så typ allting är från Klass annars. Så stressad. Alltså vi har ju som sagt då flyttfirma som ska göra själva. Oj, nu råkade jag klicka på min skrivare som det står på. Nej men alltså vi har ju en flyttfirma som ska själva göra själva. Alltså de ska göra själva flytten och nerpackningen liksom. Men
vi måste ju fortfarande organisera oss lite och planera. Och det är inte så lätt som sagt, vi har inte haft så mycket tid direkt. Jag har ju behövt jobba till i morse liksom. Och Fredrik jobbar hela dagen idag på distans. Och sen har vi liksom en dag att göra allt som vi måste göra. Typ plocka ner det här mest personliga typ som inte jag vill att någon annan ska kolla på med. Bestämmer vi ska göra med det här rummet. Frågan är ju då, eftersom vi inte har sålt lägenheten, så finns det väl ingenting som säger, det går ju att säga till flyttfirma att vi vill inte att ni ska röra det här. Puff, och så tar vi det sist. Kanske är det smidigast. Jag vet inte riktigt. Jag kom på att jag har en sak till att filma idag. Som jag måste filma innan det här rummet. För att jag har redan börjat i det här rummet. Så att även om det ska publiceras för som ett litet tag. Förstår ni? Så måste jag ha rätt backdrop. Så det är frågan om jag ska kanske göra det direkt. Jag tror jag ska sätta mig och skriva en liten plan. Och sen så fort Fredrik kan delta. Från jobbet. Så får han vara med. Jag kanske får... kanske få diskutera lite med min mamma också. Min mamma och låtsas pappa och lillebror, de ska vara med oss i huset. Hjälpa till lite i helgen. Plocka upp saker och så. De ska dra om lite el och fixa internetet och lite. Så. Kanske ska ringa och se vad hon tycker. Så jag har bytt om till min lilla morgonrock. För att jag har spelat in ett hudvårdssamarbete till TikTok. Som jag är... very excited about. Håll ut på... kika in på min TikTok om inte ni följer. Jag kan klippa in den här om ni vill se hur min TikTok ser ut. Så missa inte det om ni är sugna. Nu är tydligen Fredrik klar med jobb. Tyckte jag att jag hörde honom skrika. Klockan är redan 5:20. Nu är jag skittrött. Jag vet inte om jag sa det så mycket på den. Jag kommer inte ens ihåg vad som hände i morse. Så var det för mig. Att jag har sovit sjukt dåligt i natt. Det har Fredrik också. Så det viktigaste är bara att vi absolut gör en plan. Och det är ju lite som Fredrik säger, för jag hetsar ju upp mig också lite. För jag har ju faktiskt inte ens sålt lägenheten än. Så saker måste inte vara borta här från torsdag när de kommer, förstår ni? Utan det, vi kan åka hit på fredag och göra det, eller så. Det är inte hela världen. Så det löser sig säkert. Nu ska jag gå igenom schemat med Fredrik. Jag har gjort en checklista här. Med vad vi måste göra. Vi ska rensa vårt skafferi. Jag ska packa ner saker som dator och bokföring och sånt. Men det kan inte jag göra förrän imorgon. För jag har lite jobb kvar att göra. Och sen ska jag också packa. Har jag också skrivit ner typ så här, packa ner kameran och bla bla bla. Sånt vill inte jag att någon annan ska röra. Liksom. För det är så mycket pengar. Men jag tänker om typ min iMac skulle gå sönder i flytten. Eller typ min dator. Då är jag, eller min kamera. Då är jag helt låst. Så I don't wanna do that. Och sen nu så har jag som sagt skickat in ett litet utkast. Så det blir bra. Nu ska jag gå igenom det här med Fredrik och se vad han tycker. Vi har diskussion om vart flyttfirman ska flytta våra möbler. Och det svåraste är, för att de tyngsta möblerna vi har är de här. Måste det vara vid tidskåpen och tv-bänken. Oh. För de är typ i massivt trä, eller hur? Eller heter det så? Massivt trä. Och soffan. Och soffan. Och anledningen till varför den är så tung, vi har ju en sweet-soffa som vi köpte när vi flyttade hit. Älskar, eller jag älskar i alla fall. Mm. Gör du det? Mm. Och... det är en bäddsoffa, så den är väldigt tung, så vi vill helst vara överens. Så vi har ju då en gillestuga nere och ett stort vardagsrum uppe. Så nu är frågan om man ska upp eller ner? Ja, och det är det vi nu står och diskuterar. Fy vad jag kommer behöva handla grejer, jag har köpt ett alldeles för stort hus. Nej då. Snälla. Nej då. Men de här då? De här ska ner då eller? De ska ner. För vi inte ha så här mörka då uppe ju, för att vardagsrummet uppe ska vi behålla ljus. Just. Eller? Eller? Det är vitt nu. För er som har hängt med här helgen. För er som har hängt med sen tidernas begynnelse när de har flyttat tillbaka. Och så är det glas i det här allrummet. Jo, men som nu är nästa rum. Jo, men ett rum i taget. Det är ändå anslutning till varandra. Där är det ju sten mest. Så det går inte att jämföra. Ja, men det är ljust för det är glas. Det är ljust för att det är glas, ja. Helt rätt. Nej, men vi är ju inte så vita av oss. Men jag tycker faktiskt att just det, hallen och vardagsrummet där. För det sitter typ ihop. Ja, ni får se om några dörr. Det är ju så himla fint vitt, tycker jag. Jag kan inte säga varför jag tycker att det är det. Men det är det, eller?
Eller? Ja. Sluta häng med läppen. Jag hänger inte med läppen. Jag har inte berättat för vloggen. Vill du berätta själv för vloggen vad du har gjort med din läpp? Nej, jag är lite bedövad i min läpp. Nej, du är inte bedövad. Nej, jag har en infektion i en näv. Fredrik hade en jätteinfektion i käken i veckan. Eller hade du haft den i några veckor. Men i fredag som var så har de opererat Fredrik i käken. Åh gud, snälla Harley. Jag hatar när du stresslickar på mig. Mamma tänker stresslicka tillbaka. Harley är så stressad nu för han fattar ju att något är på G för övrigt. Nej men så Fredrik, det är lite synd om Fredrik. Du ser inte lika mycket ut som en hamster idag. Nej. Nu räcker det. Oj. Ja. Du är sönder. Håll dig stressad. Magisen vill bara gå och sova. Och vi ska flytta om 2 dagar. Undrar om jag har ont i huvudet för att jag har en så stram tofs på mig. Jag ska vända den jävla fula lampan. Okej, den är inte ful. Jag tycker faktiskt jättemycket om den, men den kommer inte passa in i vårt nya hus. Någonstans, ja. Fattar du hur många lampor vi behöver köpa, Fredrik? Vi har ju typ, nu har vi 3 rum och kök. Så 4 rum. Det är 4 lampor, eller hur Fredrik? Ja. 4 stycken. Nu behöver vi 4 lampor i bara sovrummen. Sen har vi 2 vardagsrum. Vi har ett jobbrum. Vi har ett allrum. Vi har en poolrum. Vi har ett kök. Vi har 2 hallar. Mm. Vi har 3 hallar. Vad har vi köpt ett så stort hus för? Då får du vilja ha poolen. Nej, släng inte poolen på mig. Fredrik bara, så kunde vi satte foten i huset på visningen. Det såg du också. Ja, det var jag också. Ja, det kommer bli bra. Jag är bara lite stressad över hur mycket prylar man faktiskt behöver. Och jag vet att alla säger att man inte behöver vara så bråttom över det. Eller du vet så här, man behöver inte köpa alla saker så. Men jag kan ju inte ha 7 tomma rum liksom. Nej. Så om någon vill köpa en soffa till oss så finns jag på Swish. Nej, vad skojar jag. Gud, jag bara skojar. Så är det med det. Så som ni hör så kommer vi absolut ingenstans med någonting. Eller hur? Det stämmer. Rätt uppfattat. Ja. Och vi kommer ingenstans med någonting. Och nu har jag ont i huvudet. Jag har ändå packat en hel låda idag. Tänk om vi skulle plocka ner. När skulle vi ha hunnit plocka ner hela den här lägenheten? Va? Ja, vi har haft hållit på i 2 veckor för det. Du har ju sluppit alla våra flyttar, Fredrik. Du är alltid iväg och jobbar. Jag plockade, när Fredrik flyttade in hos mig, så plockade jag ner hela hans lägenhet. Mm. När, och så flyttade vi in honom då. Då hjälpte jag till att kanske plocka upp en låda eller 2. Oklart. Men då plockade jag ner hela din lägenhet. Det var så jävla mycket grejer i din lilla etta. Eller var den en och halva? Nej, en etta. En etta. Fan vad mycket saker. Mer saker än vad vi äger tillsammans nu liksom. Sen flyttade vi in på Norrlandsvägen 16. Och där flyttade jag också ut själv, eller? Det packade jag också allting. När vi flyttade till Göteborg. Du kom bara hem för flytten. Ja. Jag plockade ner. Jag körde släpet. Ja, du körde släpet. Mm. Sen plockade du ju upp det då. Bertha så på själva flytten då. Och flytten tillbaka till Kalmar så var jag med. Inte att packa. Aldrig i livet. Det finns vloggbevis på det. Aldrig i min skuta. Att du gjorde. Och den här gången använde du flyttfirma. Det är jävel. Och nu ska vi aldrig mer flytta. Har du inte aldrig mer flytta heller. Nu ska du äntligen få din gräsmatta. Nu ska jag bara sluta. Vad är det här då? 6 minuter av existentiell kris. Vad ska vi göra? Ja men snälla, vi får väl ingenting gjort här. Nu är jag tillbaka vid datorn igen. För att jag kom kanske på. Klockan är 17.50. Jag kom kanske på att om en timme ska ni få YouTube-video. Och den har inte jag laddat upp på YouTube. Den är färdig och så, men jag har inte laddat upp den. Så det ska jag göra precis exakt den här sekunden. I inspelade stund så ska ni få en video ikväll där jag testar Glam of Sweden. Och det är ju ett pissbilligt sminkmärke ifrån Sverige. Så det ska vi göra. Alltså jag har gjort en jättebra lista nu. Pratat med min syster, pratat med mina vänner, pratat med min mamma. Gjort en plan. Jag och Fredrik har gått igenom vart som ska vart.
Jag tror också att vi har bestämt nu då 100% att vi lämnar hela den här raddan. Tjup. Säger bara till flyttgubbarna, låt den vara helt. Plocka ner allt annat. Så att imorgon då fokuserar vi på plocka ner elektronik. Alla saker som vi inte vill att de flyttar. Det är inte jättemycket saker förutom sminket då. Och typ datorn och sånt. Jag har ju originalkartong och allting, så det är skitlätt att sätta i. Och det är typ, blir det, tror jag, som vi ska göra imorgon. Det känns bra. Har vi inga andra måsten imorgon då, Fredrik? Jo, imorgon bitti så ska vi till vi ska på second hand på morgonen. Alltså vi har en second hand i Kalmar som heter Stadsmissionen. Och det finns kanske någon annanstans också såklart, men det heter i alla fall Stadsmissionen här i Kalmar. Och de har bara öppet på onsdagar och på lördagar. Och de har då öppet klockan 10 på onsdagar och 10 på lördagar. Sen har de liksom öppet tills, oj nu ringer min pappa, tills det är stängt. Nu ska vi se här vad min lilla pappa vill. Hallå min pappa. Ja, min pappa ringde och härjade med mig. Pappa bor ju på västkusten. Ni har ju säkert, har ni följt mig ett tag, och har ni inte det så kan ni titta på gamla vloggar. Men min pappa bor ju på västkusten och han är faktiskt sjukskriven min far. Så han sa att han skulle försöka åka. Han kunde lika bra vara sjukskriven i våran soffa. Och jag sa det kanske inte perfekt när man är alltså kanske inte perfekt när man är har ont i foten just att åka till ett flytthem. Men han bara så. Det är ju, ja, det är en längre historia. Han kan inte stå på den någon länge liksom, eller hålla något tryck, men han kan gå liksom. Det är inga konstigheter. Eller jo, det är konstigheter, men ni fattar, skitsamma. Ni bryr er inte. Så är det med det. Men nu i alla fall har vi gjort en bra plan. När vi ska städa, när vi ska hämta, när vi ska göra saker. Ursäkta mig. Mycket bra Harley bara, jag tror att det var någon som smällde i trapphuset. Jag kommer ju inte sakna de där grejerna kan jag säga. Hus, det blir ju helt annorlunda. Nej men i alla fall, så nu känns det som att vi har en jättebra plan. Och vi bestämde nu, jag vet inte om jag sa det precis här innan. Jag upprepar mig säkert 700 gånger idag för att hjärnan är som en kallablobdy. Men vad säger du? Kolla bebisen. Ja bebisen, kom till bebisen. Åh, hej bebisen. Bråkar du med pappa? Eller bråkar han med dig? Det ser mest ut som att pappa bråkar med dig faktiskt. Nej men de här fyra då, de lämnar vi och tar på lördagen. Vi börjar lördagen med. Du kan boka ett släp, Fredrik. På lördag. På lördag, ja. Stort släp. Ja, du får avgöra det själv. Inte fan vet jag vilket storlek på släpet. Det var väl den dummaste frågan han har ställt mig. Det är som att fråga mig, hur många isbitar behöver vi? Nej, nej, heter det isbitar? Sådana där elgrejer, älskling. Ni hör ju. Sockerbitar i eluttaget vi behöver liksom. Märker ni på mig att jag är lite så här hipprihopper eller? Jag kan inte göra någonting, jag sitter bara och pillar med saker. Men hur som helst, bra plan. De här tar vi på lördag, allt annat kommer att vara ute till dess. Imorgon så har vi en tydlig plan när jag skrivit upp allting, vad vi ska göra, vad vi ska börja, bla bla bla. Jag får se om jag vloggar även imorgon. Det återstår att se. Det är förutsatt att jag sover lite bättre i natt, för jag har ju sovit fruktansvärt dåligt i natt. Och klockan är 18, jo gud, vad var jag ens på när pappa ringde? Snälla, hur har jag redan glömt? Ni skulle få en YouTube-video idag. Och nu är vi nere på 50 minuter tills ni ska få en YouTube-video. Så nu får jag bry mig lite, ska ni se. Låt mig ladda upp den här. Ska vi se, jag kommer antagligen inte göra så mycket mer idag. Planera lite mer, svara på lite mer mail. Alltså, det är det värsta, oj oj. Med att vara egenföretagare. Mängden mail som jag svarar på. Till och med nu mer när jag har Matilda, min agent och mam, så svarar jag på så jävla mycket mail. Herregud, jag trodde aldrig att det skulle vara så här många människor som brydde sig så mycket om vad jag tyckte om saker. Det var det absolut värsta. Nu så ni får en YouTube-video. Så får vi se om jag gör någonting mer idag eller om jag kollapsar i sängen. Borde äta någonting mer som det kändes som att jag precis åt, men klockan är ju kväll. Jag tror kanske att majoriteten utav er vet det, men kanske inte alla, men jag har inget körkort. Utan jag är en passenger princess så att säga. Och, förlåt att jag simmar ur bild. Nu håller jag på att plocka undan lite i köket. Fredrik tog nu då sitt körkort och hunden och stack iväg och hämtade mat. Mm.
vill jag säga. Så det gör Fredrik nu. Och jag ska inte göra någonting mer nu. Jag ska städa klart här i köket och göra det fint. Det var inte så farligt stökigt, det var bara stökigt, inte mer än så. Jo, det var inte så farligt stökigt i köket. Men eftersom flyttfirman ska flytta sen så måste vi väl hålla undan lite. Det kommer fan bli bra. Jag vet att jag är så jävla hetsig. Och det är ju för att jag blir så stressad av saker. Alltså jag mår fruktansvärt dåligt och blir fruktansvärt stressad utav saker som inte jag kan kontrollera. Förstår ni? Men det ska faktiskt bli, det är ju det största anledningen att vi har valt att använda en flyttfirma, för det är dyrt. Det är ju för att vi inte skulle behöva stressa ihjäl oss den här flytten, för att min vår har ju varit helt, eller Fredriks också, men min vår har ju varit helt fruktansvärt brutal när det kommer till jobb. Och jag är abhukt alltså. Så nu ska jag fortsätta städa lite här, plocka bort det liksom mest det här, det är lite saker framställt. Sen ska jag käka, sen ska jag bara lägga mig och lyssna på min ljudbok och spela Candy Crush tills jag somnar. Jag väntar fortfarande på att Youtube-videon ska ladda upp, så jag ska givetvis dela den och så också. Men sen får fan med vad ska ni äta. Här har vi hittat en liten hund. Och Kusse har kommit med mat. Kolla så gott. Oh my goodness. Alltså koreansk mat är life. Gott. Nu sitter jag i min säng. Jag tog på mig min sovtröja. Jag ska äta min mat. Lyssna på min ljudbok. Tack för att ni hängde med idag. Det kommer komma massa mer, lite mer intressanta flyttvloggar snart. Alltså det ska bli så kul att få dela med mig av våran husresa. Så ha en jättefin dag, kväll, morgon när ni har tittat på den här. Och glöm inte bort att prenumerera om du inte vill missa fler flyttvloggar i framtiden. Hej då allesammans!